Nu då, nu är han vaken. Det var ju damsällskap här. Va? Det var ju damsällskap här. Hörru? Nej, jag har alltid funnits med mig sedan jag var barn. Jag har växt upp här ute, varenda ledig stund vi hade så åkte vi ut hit. Så skärgården sitter i mina gener. Och naturligtvis så vill jag ju dela med mig av den här underbara känslan som man bara kan få här ute i havsbandet. Och efter jag gjorde del 1 så upptäckte jag att det fanns så mycket, mycket, mycket mer att berätta, så mycket mer att visa. Så istället för att göra en förlängd version av den första så beslöt jag mig för att vi gör en till. Möja för mig, det är en fristad. En fristad från jäkt, stress. Frihet i ett nötskal. Det är därför jag är så förtjust i Möja. Och allt vad Möja står för. Sådär. Ja, välkommen till Skärgårdsgalleriet. Tackar, tackar. Jaha, det här ska bli intressant. Ska vi ta och gå upp till galleriet och titta närmare på det? Ja, visst. Och det är otroligt varmt. Ja, det är helt värre. Ja, det är ju det. Ja, här har vi det. Konst, hantverk, Bäcker. Jag tänkte ställa lite frågor om jordgubbsodling med i allmänhet. Det går jättebra. Ja, jag får lägga på ett filter som inte ser mycket svett, alltså fokusera mest på honom. Ja. Jag har ju själv skrivit en bok och den handlar om jordgubbsodling, säljakt, fiske och om de här gamla skärgårdsborna som har gått ur tiden som var speciella. Du är ju ganska vis ålderman på ön. Kan du berätta lite om till exempel jordgubbsodlingen? För den var väl väldigt utbredd på Möja förut? Ja, den började egentligen i början på 1900-talet. Så pass tidigt? Ja, och det sägs att den första jordgubbsplantan kom från Husarö. Jaha. Ja, och det var några som började. Min farfar Emil Pettersson i Långvik, han var en av de första som startade. Här har vi en bild från jordgubbsplockningen. Och det är en så gammal bild som min farmor går någonstans här. Många tror att jordgubbsodlingarna fanns bara på Stora Möja, men det fanns även på Södermöja. Till Södermöja också? Ja, Södermöja. Och sen hade vi vårt på öarna Långviksholmarna och det fanns mycket ute i reservatet också. Så min pappa hade 30 000 plantor han hade som mest. Och det hjälpte till att plocka då, antar jag? Ja, säkert, säkert. Jag fick börja och gå i diket. Diket? Ja, och ta kantrader för att min pappa var rädd att jag skulle trampa sönder. Så du var inte betrodd att få gå i det stora landet? Nej, jag var i treårsåldern på den tiden. I galleriet här så har vi ju mycket tavlor av den stora skärgårdskonstnären Roland Svensson. Annat här, vi har ju sjöfåglar av trä. En del kallas ju för vättar för att man använder dem som lockfåglar när man jagade. Och det har ju blivit samlarföremål, verkligen.
Sen så har vi en samling fulhundar utav glas som man hade sprit i förr i tiden. Min pappas morfar som bodde ute på Rödlöga, han var rospigg. Så när han fick besök så sa han på rospigska: "Jag ska se efter vad jag har i min ull", sa. Ja, så var det. Jaha, du, jag får tacka för det här, Ove. Resan fortsätter. Ja, ja, ja. Lycka till. Historien och kunskapens namn. Ja, ja, visst. Låter bra. Tack. Låter bra. Well, the old world may be dead. Our parents can't understand. But I still have parents. And I still love the old world. Historia för mig, det är ju ett sätt att få den gamla tiden att leva kvar för nya generationer. Det är ofta man tänker att man kunde fråga den gamla generationen frågor, så, men det tänker man inte på. Möja dansbana. Oj, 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 vilka minnen. Tydligen har det funnits en dansbana tidigare som har legat en liten bit upp i skogen här. Men den här är den som har funnits här för mig ända sedan jag var liten. Ja, Möja kulturella fyllde ju 50 för 20-30 år sedan. Någonting. Oj, så det var så länge alltså. Ja, så jag tror att det är, ja, det är nog snart... Jag tror det snart blir 100-årsjubileum. Wow. Vi har ju dels Möja dansbanan då, och sen så Möja gamla skola uppe i Långvik. Det är en ideell ungdomsrörelse. Kommunen behöver inte bli inblandad eller så, utan de kan bara njuta utav ja, precis. Som så vanligt är här ute. För att vi får ju klara oss själva. Det är ju så. Groovy. Shit, här innan man inte varit på det. Jag tror många Möjabor har många, mer eller mindre rumsrena historier att berätta om det här stället. Det var alltid fullpumpat på diskokvällarna som var på fredagar. Och på lördagar var det gammeldans med dragspel och allt som hör till. Våra kvällar, våra fredagskvällar började alltid med att vi samlades uppe vid vårdkasen som ligger uppe på berget. Och där satt vi och grundade, så att säga. Och så drack vi öl och när alla var fulla och glada så rullade vi ner för berget. Så fort vi hörde det där, dum, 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 då började alla mer eller mindre likt malar till ett ljus söka sig ner till dansbanan. Då visste man, nu är det party. Möja dansbana, vilka minnen. Lukten av kokoshårspray. Försöka hitta en tjej till sista dansen. Slagsmål. Billig folköl och fylla. Det var ett sånt jävla ös. Så.
Men alltså, nu ska vi åka och filma upp hos Wikström. Och det är alldeles för varmt för att vi ska få följa med. Vi ska inte gå till Lille heller för den delen. Hej Stina. Ja, där var du. Ja, vi blev lite sena. Ja, var... nu vet inte jag riktigt var pappa är någonstans faktiskt. Det var ju jättebra om han stod och rensa så bara ställde jag lite frågor. Ja, det är det han kommer att göra. Ja, men gud vad bra. Hej Rune. Ja, vad gott det luktar inne. Rök. Du är väl den enda fiskan som är kvar här ute då? Ja, tråkigt nog. Bara 30 år sedan så var det väl en 35-40 man här på Möja som höll på med fiske. Ja, det var det så. Vad var det som hände? Var det att fisken tog... Alltså... Nej, det var nog... Vi fiskade ju väldigt mycket strömming, va? Ja. Och sen började det bli lite sämre med strömming, men då var det å andra sidan sett så blev det väldigt mycket torsk. Och då börjar ju alla att fiska torsk. Jo, så vi tror inte på det här. Att det kommer att hålla så länge. Och det gjorde det heller inte. För helt plötsligt så började torskbeståndet att minska. Va? Och då hade ju mina kompisar ingenting att gå över på. Men då var ju inga lilla jag redan inne i nästa fiske. Ja. Då var vi ju redan igång. Och vi satsade ju helt rätt och den satsningen som vi då gjorde på början på 80-talet, det ser vi resultatet av här nu med våra restauranger. Men det var ju bra. Jag tänkte just fråga hur ni startade restaurangen. Jo, det var just det. Det var ju en eftermiddag och nu var det var när vi inga lilla som jag sa satt oss och pratade om vad vi skulle hitta på när den här ylan gick över. Och vi hade ju haft våra lilla gårdsbutiker, den har vi ju haft väldigt, väldigt, väldigt länge. Så då, när vi sålde en rökt sik, så hände det lite då och då att folk satte sig vid våra trädgårdsbord utanför här. Ja, ja. Och då sa vi det, men för fasen ska vi inte ge dem en öl till den där siken också. Och sen var ju rulliansen igång. Ja, ja. När började du fiska själv? Alltså, då var du ju liten. Ja, jag kunde ju inte mer än gå. Nej, så du har hållit på hela livet? Ja, det har jag. Tröttnar du aldrig på fisk? Nej, jag äter fisk varje dag. Du gör det? Ja. Jag bor ju ombord i stort sett. Det är 7 kvällar i veckan utan undantag. Gud. Ja du Rune, vi får tacka så hemskt mycket för den här lilla pratstunden. Jag tror att det är väldigt många som är intresserade av att höra bakgrund till såna grejer liksom. Så att, hej då så länge. Lägg ut dynorna på uteserveringen. Men ni får en fortsatt trevlig dag då. Ja, men det är samma. Det är lite rörigt. Ja, men ni har inte öppnat än så det är klart att det är rörigt. Sköt om... Ja, jag kan tänka mig. Sköt om dig. Ja, hej då. Slutet sen. Ska du liksom lägga upp lite bilder som är så här distanserade från människor, typ skärgårdsbilder och så typ att jag säger någonting. Hur vill du att filmen ska sluta? Jag vet faktiskt inte, det är skitsvårt. Jag har alltid haft problem med slutet alltså när jag ska göra grejer. Så... Det. Fan ska man avsluta det hela liksom. The rain has turned to snow into moonness on the rise.
I love you true forever, regardless of the skies. Ja, det här är ju en skärgårdsgubbe som egentligen ska hugga ved, men han har väl tagit med sig en backpils nu. Så det verkar liksom som att han har ägnat sig åt att dricka pilsner istället för att hugga ved. Ett typiskt skärgårdsmotiv.